Om cirka 4 minuter så kör vi all in. Se till att gilla och dela. Om ni hade varit brus så skickade jag visa patana, visa patana. Har du satt på någon stringtråd också? Tyvärr så kör ingen, han skulle inte låna ut. Men det finns en butik som har två bokstäver i rött. Där kan man köpa bögbyxor. Gilla och dela fort som fasen. Den här bänken behöver du plats till, så ge det till kärringarna. Två minuter kvar ungefär. Regler. Ingen senap, ingen ketchup, ingen dricka på 5 minuter. 5 fucking minuter. Spiller du och tappar någonting som är diskat, rör dem på din kort på något sätt eller vi är diskat. Spotta bögen ut om det inte blir diskat. Har du fattat reglerna? Har du fattat reglerna? Ja! Lycka till, Mohahaha! Hey, hallå! Du heter Lotta, alltså. Har du fattat reglerna? Ja! Jag hör inte! Ja! Jag hör inte! Jajamän! Lycka till, Mohahaha! Vill du på marken så blir du diskat. Vill du på bänken så får du slicka upp det. Så ta bort grejerna, din diadem där. Det är bara 600 personer att kolla på det nu. Kom fram istället. Det är jag som missar. Ja, kom fram. Redo? Misslyckas du så kommer jag måla ditt skägg rosa. Är det möjligt? Spill inte, spill inte, spill inte. Hur många minuter på mig? 5 minuter. 5 minuter? Spill inte, håll ovanför bänken. Ovanför bänken. Spill i marken. Okej, vad här gör? Du spiller. Du tippar hela korven, allt där ska jag flicka upp. Gult kort. Han är nästan stark. Ja, vad du dräller! Han har gett upp redan, han har redan gett upp alltså. Nu driver du! Klicka upp på bänken nu! Klicka upp det på bänken, spelt ut allting! Klicka upp det på bänken! Klicka upp det på bänken! Är det så för en rött? Klicka upp det på bänken! Ass! Du måste klicka upp det på bänken! Han har gett upp! Han har redan gett upp! Han har redan gett upp han nu. Sluta hicka för fan! Har du dina punkturer redan körda liksom? Kom igen! Nej nej, papperskorgen vi har. You out! Är det någon som vill ha en korv? Hör du? Hallå? Vem är hans polare? Hans skägg. Kom hit med honom. Danne! Hit! Måla hans grej rosa. Jag borde bli personlig coach också. Kom hit. Håll andan, håll andan. Håll andan, stäng munnen, håll andan. Stäng munnen. Det är ansiktet bara, det är inte hjälpande. Woo, rosa skägg. Fuck you. Tack så mycket.